Är det riktigt? Vi går före, vi går före. Gå, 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 gå. Ja, men går vi, nu går vi. Okej, kom ihåg, ingen rör spöket. Men de vill inte röra oss. Nej. Jaha, det är ju hon ju. Och jag kommer inte ihåg vad hon heter. Ja, hej, hej. Mamma. Samara heter hon väl. Mamma! Nu springer vi. Nu går vi. Det är från The Ring. Ja. Det är fusk och gälla. Vänta, får jag bara säga en sak? Ja. Hon är barn, riktigt. Nej, jag vill inte ta det. Kolla, hon går som i filmen. Alltså snälla, alltså, jag är så jävla rädd för dig. Jag skrämmer dig. Jag kommer att gråta. Kolla, hon går. Fan, jag är imponerad. Men man får ju inte. Man får gå efter, men det är 2 meter fortfarande. Det räcker nu, svär. Du sa ju man inte fick. Alltså, jag älskar. Okej, var ska vi? Kolla, den är det. Där är det flyg.